Goddag, goddag. Välkommen. Björn. Hej, hej. Kul att ses här. Hallå, hallå. Trevligt att komma hit. Ja, nu. Första gången. Ja, jag åkte förbi här. Men... Ja, det... Hej, hej, hej. Tjenare, tjenare. Vad var det för grej jag fick av dig när jag var här och vi hade de här tävlingarna? Du hade gjort någonting. En liten mack. En mack var det. Ja, så var det. Den var så fin. Ja. Ja, det var verkligen strålande. Ja, det har jag flera. Har du det? Ja, jag har flera. Men jag vet inte vad min är. Kan inte jag ta den? Nej. Välkomna ska ni vara till en institution. Nämligen till den gamla självmacken i Sollebrunn, Sven Liljekvists självmack. Och Roy och Roger är ju också en institution på macken i svenskt underhåll. Här har jag skrivit i gästboken som innehåller många prominenser genom åren. Ösregnet anföll oss, men Sollebrunn svalde allt. Och värmen hos Liljekvist räddade oss. Det blev kaffe med dopp både ute och inne.